damer och herrar, gör vi klart för start. Lopp 1, bilen rullar. Guldstoet för kategori A 2020 ska avgöras. De har nu cirka 100 meter kvar till start. Bilen släpper på insidan smedens gossip. Också snabbstartande nummer 6, Grönsjöns Tilly. Ut i spåren nummer 11, Angel. Som fyra nu, nummer 12, Stenstugun Udolla. Och som femma nummer 4, Månstorps Vinny. Men det är alltjämt i ledning nummer 1, smedens gossip, tätt följd av nummer 11, Angel, som är ute i andra spår. Längre där bakom ser vi också 2 Areta F, 8 DDCC. Nu med cirka 1100 meter till mållinjen, nummer 1 smedens gossip i andra spår, 11 Angel som sätter press. Som 3 nummer 6 Grönsjöns Tilly, 4 nummer 12 Stenstugu Nudolla. Därefter 4 Månstorps Vinny, 7 Grönsjöns Rosalin, nummer 8 DDCC följer därefter och 9 LA Prima Donna. Starkt gående i andra spår nummer 5, Klara 3 på sin insida, nummer 2 Areta F. Fältet avslutas sen av nummer 10 Fideli samt nummer 3, Kölnäs Optika. När vi har fått en ny ledare ute på den sista bortre rakan. Det är nummer 11, Angel, Isabella Jansson Wiklund, som vrider upp tempot. Jagad av nummer 1, smedens gossip, nu för närvarande på en andra placering. Där bakom följer nummer 6, Grönsjöns Tilly. Som på sin utsida har nummer 12, Stenstugu Nudolla. In mot slutsvängen går de med nummer 11, Angel, Isabel Jansson Wiklund. Några få längder till nummer 1, smedens gossip. Gott gående också ut i andra spåret nu, nummer 12, Stenstugan och Dolla, Destiny Chrono. De kommer ut ur slutsvängen nu med lite dryga 200 meter kvar till mållinjen. Det är nummer 11, Angel, hårt ansatt nu i andra spåret av nummer 1, smedens gossip, som absolut inte har gett upp. 150 meter kvar till mållinjen, det är nummer 11, Angel, som sätter in den sista stöten, men de ger inte upp i andra spåret, nummer 1, smedens gossip. Dock en längd till sin fördel, då är det galopp på nummer 1, smedens gossip, och vi har en klar vinnare i nummer 11, Angel, Isabel Jansson Wiklund, som sätter dit den i lopp nummer 1. Lay
Vi sänder ut stora gratulationer till segerekipaget nummer 11, Angel och Isabel Jansson Wiklund. MC Gustafsson tränar. Här kommer segerdefilering. Everything.